Jag har suttit och redigerat hela morgonen nu. För som vanligt, typiskt mig, så ligger jag back med all redigering. Men jag blir precis färdig. Så nu så kan jag starta min dag. Det här året har jag verkligen varit dålig här på YouTube. Jag har absolut inte uppdaterat så ofta som jag vill. Och det har absolut inte gått som jag har tänkt mig. Men alltså jag har haft ett jobbigt år. Så jag tänker liksom inte lägga någon skuld på mig för att jag har varit dålig på att uppdatera. Det har fått bli som det blev helt enkelt. Men jag har lite skuldkänslor över att det har blivit som det blivit och det har blivit lite uppehåll och ja, sådana grejer. Nu är jag på en mycket stabilare plats här i livet. Nu i alla fall fram tills nästa år så tänker jag att jag kör, satsar liksom 100% här på YouTube och uppdaterar så mycket som jag kan. Jag vill starta det med att bjuda på en vloggvecka. Så nu de kommande 6 dagarna eller, så kommer ni få en video varje dag. Varje dag klockan 6 så kommer det en ny video. Så glöm inte att prenumerera på min kanal så att ni inte missar varje ny vlogg. Hej. Hej. Vad fint det. Tack. Vad mjukt du luktar. Ja. Sebbe kom hem från Göteborg nu. Han har ju varit borta hela helgen. Nu är hela familjen samlad igen. Vi ska bara komma på vad vi vill äta. För att jag ska köra och veckohandla. Men vi har inte riktigt så här bestämt. Alltså jag tycker det är jättesvårt på mat just nu. För jag, alltså jag har ingen hungerkänsla. Det var ick. Och då är allting en ick. Och det enda jag vill äta är typ chips. För det är det enda som så här känns bra i munnen. Så allting är bara jätteäckligt. Jag har en korv som kan kännas bra i munnen. Så allting känns jätteäckligt. Och jag vill typ inte äta någonting. Korv hade varit jävligt gott dock. Kommer bra. Så det är så här jättesvårt att komma på grejer och äta för att allting är... Jag och Sebbe ska ha kräftskiva denna veckan. Så jag ska bara in om Lidl också för de hade extra pris på kräftor. Påsarna var så sjukt tunga. Som ni såg så hittade jag ju kräftor. De hade även extra pris på Trocadero på Lidl. Så jag köpte en sån här till Sebbe för han snackade om det här om dagen. Så tänkte jag att då överraskar jag honom med Trocadero. Kvarg, tofu, salladslök, koriander för min koriander har dött. Och jag ville så gärna ha det till maten vi ska äta denna veckan. Majonnäs, barbecue sås, revben, ost, en annan ost, den här är sjukt god. Apelsin, tonkaviar, aioli, persika, potatis, juice, mjölk, crème fraîche, räkor och till sist ägg. Jag torkade citrusfrukter igår. Vi hade massa citroner och lime över från bröllopet och så höll de på att bli liksom så här gamla. Så tänkte jag att istället för att de ligger där och blir gamla och att vi behöver slänga dem så kan jag torka dem. För att jag tycker det är så himla fint när man typ gör drinkar och sånt att man liksom lägger en torkad citron eller lime som dekoration. Så jag hade dem inne i flera timmar igår och sen så lät jag dem stå över natten i ugnen efter jag hade stängt av den. Så kommer jag förvara dem så här i en liten glasburk. Sådär. Alltså det här kanske inte är det snyggaste. Men vi har börjat ha köksbordet
här i köket istället. För alltså här är så lite lite bänkutrymme. Man har liksom aldrig någonstans att ställa grejer. Och sen så har jag även börjat filma när jag bakar och lagar mat. Och här borta är liksom bättre ljus vid fönstret. Så jag började ha bordet här så att man liksom kan använda det här som bänkyta också. Egentligen så hade jag velat ha typ en så här lite mindre köksö som man hade kunnat ställa där. Men nu är det det här vi har. That's more interesting than the water museum. No, because that was mine. What the F would mine be? What would my preference be? Mean? And if my reaction is 9 million. Min tanke är att vi ska ha kräftskivan här ute. Och så ska jag laga lite mat och så till dig också. Så jag tänkte att jag kan städa här idag. För Siri brukar ligga här ute och sova. Så har jag väldigt mycket katthår och sånt. Så jag tänkte att jag städar bort det. Så är det gjort i alla fall. Så behöver jag inte bry mig om det sen. Men det är liksom så synd att vi inte sitter här ute så ofta. Så jag försöker passa på. När vi väl kan. Denna veckan hade vi egentligen tänkt att vi skulle åka till Ven. Alltså vi har sagt i så många år vi ska åka till Ven. Vi ska cykla, vi ska kolla på allting, äta på olika ställen. Ja. Men alltså det ska regna hela denna veckan. Och då känns det inte så kul att göra det. Alltså vi behöver absolut inte ha så här jättevarmt och solsken och sånt här. För att det skulle vara bra väder. Men alltså när det regnar så är det inte kul att göra sånt. Alltså jag håller på att bli galen. Det kliar så jävla mycket på mina ben för att jag är så torr. Jag måste gå och duscha så jag kan smörja in mig sen för att jag... Alltså jag kommer klia sönder hela benet snart. Jag skrubbade mig i duschen så jag har typ skrubbat av album utan så som jag hade på mig. Så jag tänkte köra den här sprayen. Alltså man ska egentligen så här bara spraya på den. Men alltså jag brukar alltid smörja in den för att jag är så rädd. Men jag tänker att jag testar att bara spraya idag. Så får jag se hur resultatet blir imorgon, om det blir ojämnt eller om det ser bra ut. För att jag är mest rädd att det här liksom ska bli jätteojämnt. Men nu har jag sprutat typ överallt. Så får vi se imorgon om det ser för jävligt ut eller inte. Torkar. Men alltså herregud, den torkar inte in i huden. Det här tar ju skitlång tid för det här att torka in, men jag ska ta på mig den här morgonrocken sen. Jag har alltid den här på mig när jag har brunnat en sol, men även så här när jag har smörjt in mig med lotion. Så brukar jag ta på den innan jag typ tar på mig kläder och sånt. Så att jag inte får lotion på allting. Den här är väldigt så här, den här är väldigt tunn och så den liksom, den suger inte upp någon produkt och så. Hello.
Så här långt kom jag. Det är ganska tidskrävande det här. Men nu är klockan nästan 10, så jag tänker att jag ska faktiskt ta och lägga mig. Och sen så får jag fortsätta med det här imorgon. Det lär ta några dagar och få färdigt. Men jag tänker att jag kan sitta och liksom vira och limma under tiden som jag tittar på TV och sånt när jag har tid över. Men det får vara allt för dagens vlogg. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar de andra vloggarna i vloggveckan. Ni får ha det så jättebra, så ses vi igen imorgon. Hejdå!